Nu, kom on. Victorino kastar, kast. Där ja. Kasta. Balansen, vänd runt. Kom igen, Mattias. En buske. Åh, Mattias, du ett poäng. Samma som på träningen, Mattias. Nej, det var inte han, det var den andra. Nej, men vadå, han stod inte. Kom igen, Mattias! Ni gör det, Victor! Jobba med, kom igen, jobba hela vägen nu! Båda armbågarna! Båda armbågarna! Få poäng! Kom igen, Mattias! Kom igen, Mattias! Gå ut! Gå ut! Upp på rygg, Mattias! Upp på rygg, kom igen! Greppa den då, greppa kragen där! Måste upp kragen till hand! Tänk på fan, upp kragen till hand, Mattias, om du kan! Nej, ja, kom igen! Sträck armen vidare. Kom igen, Mattias. Brygga av honom då.
Upp, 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 upp,